89-75 idag, Stefan. 19 minuter, 5 foul för dig och inledde matchen bra, men sen missade några skott, vart förpassat i bänken ganska tidigt i andra perioden. Vad tycker du om insatsen för din egen del och Uppsala? Nej, det är väldigt dåligt från min sida. Det är väldigt frustrerande att komma igång skapligt ändå. Och sen så känns det som att man får någon blåsning här och där som kanske går emot en lite och kommer inte riktigt in i rytmen i matchen. Men det, ja, det är sånt som händer, det är basket. Det går inte att ta sånt personligt, utan man ska bara koncentrera och fortsätta att spela. Tyckte du att, vad ska man säga, domarinsatsen, det var något tveksamma, det såg ut som på ditt eget kroppsspråk, att den sista faulen du fick, du försökte verkligen undvika faul, såg det ut som från sidan, kan hålla med om att det var det du försökte göra där, eller var den regelrätt faul? Ja, det vet jag inte. Jag ska inte säga något om det. De tyckte det var faul och de blåste det, men ja, det hände. Vad tycker du annars om er insats som lag? Ni skjuter ganska kast från straffkastlinjen. Förutom Delvon så har ni svårt att leverera, tycker jag, i alla fall inledningsvis. Både Rickard och Johan och du och många kommer inte upp i normala kapacitet. Vad tror du? Borås kom ut väldigt aggressivt i början av matchen och vi hängde inte med. De spelade väldigt bra och attackerade och kom in på alla returer och vi blev stillastående. Vi var inte alls beredda på det. Och sen, de spelar väldigt aggressivt i försvaret också, så att vi inte riktigt kommer in i våra anfall. Vi kommer långt ut och då, vi tar inte på oss det tidigt i matchen. Utan andra halvlek så tycker jag att vi kommer ut lite mer aggressivare och spelar lite bättre. Men det är fortfarande ledningen de hade i början som är det som avgör matchen. Pratar ni om i halvtid att ni skulle försöka ändra något i spelet? Eller var ni nöjda med ändå försvarsinsatsen och så att sättet ni spelar? Eller fattades det något, vad ska man säga, offensivt behövde ni ju komma igång lite mer, men känner ni att det fanns ändå möjlighet med tanke på hur det sett ut i matchen här till exempel innan, så var det, vad ska man säga, var det ni som hade förarsätet och Borås vände, att det går att vända tunga underlägen och så, var det lite så ni pratade om att det finns möjlighet? Ja, vi kände att det är möjligt att göra det. Det var det som hände oss senast. Vi ledde med 21, de kommer tillbaka och vinner med 17 till slut. Men det vi framförallt pratade om var att vi verkligen var tvungna att blockera ut. För de fick väldigt massa andra chanser. De sköt bra och sen när de inte satte skotten så fick de 2, 3, 4 försök. Och det är svårt att stoppa dem då och kunna göra något. Så det var väl det som var det stora fokus. Sen i anfall så var det komma in mer och utnyttja det vi har fördel istället för att gå ifrån det. Vi kanske gjorde det några gånger och sen så kom ifrån det. Och när man gör poäng så ska man fortsätta att göra det tills de kommer på en lösning och stoppar. Känner ni att ni har alltså lyckades lite med det här som du pratade om i halvtid och kom ut bättre och blockerade ut dem bättre i andra halvlek? Eller var det fortfarande, var ni för långt ifrån och Palme och McKnight fick dominera inside mer än de borde mot dig, bland annat även Grace Lindell och framförallt Delmon Jansson? Nej, jag tycker vi kommer ut väldigt aggressivt i tredje där. Vi får några stopp så gör poäng och gör det svårt för dem och får ner poängen lite. Men sen så släpper det och de kommer tillbaka så vi hänger inte riktigt med försvaret. Men jag tycker vi gör lite bättre jobb på att blockera ut, men det är fortfarande inte tillräckligt bra. De får fortfarande många chanser. Tror du att det är det ni behöver åtgärda nu till lördagens match, eller kommer det bli något annat i ert fokus? Ligger det annorlunda att spela här i Boråshallen jämfört med Fyrishov på det sättet ni kommer komma ut? Eller tror du att det kommer se ut likadant med att de gärna spelar aggressivt och så, eller kommer det se annorlunda ut på lördag, tror du? De kommer säkert komma ut aggressivt igen för att de vill avsluta den här serien, tror jag. Men det kommer bli svårt. Vi är väldigt svåra på hemmaplan och tyvärr så får vi inte riktigt med oss det när vi spelar borta, och det är något vi gjorde lite bättre i slutet av första säsongen innan slutspelet började, men vi har tappat det lite. Som för första matchen här nere så kom vi ut väldigt bra och tappade väldigt mycket i andra, men vi måste bara gå hem, fokusera på det och se till att verkligen blockera ut och stoppa dem som verkligen gjorde mycket poäng och kontrollera dem mycket bättre. Vad tror du annars om matchserien? Jag förstår att ni verkligen hoppas på en femte avgörande match här på måndag, men vad blir nyckeln till att stoppa, tror du, i Borås spel för att ni ska ta det här till en ny match här nästa måndag kväll och
och ge själva chansen att liksom vända tillbaks på den här fördelsbollen som många pratar om, och att den här är väldigt viktigt i den här serien. Sett i hela säsongen har inget lag än så länge vunnit på bortaplan. Vad tror du, ska man säga, blir det viktigaste att stoppa i Borås spel? De spelar ju väldigt snabbt och vi måste ju kontrollera det och inte låta dem attackera och gå förbi oss, så vi måste hjälpa tidigt. Och det är det som de gjorde väldigt bra idag, att de kom förbi våra guards och de bakre killarna var tvungna att kliva upp och sen så släppte de bollen bakom och så fick de enkla poäng. Så det är det vi måste verkligen koncentrera oss på, att stoppa just det, att inte låta dem gå förbi så enkelt. Och självklart returtagningen som vi har pratat om. Ja, nej, men då får jag önska stort lycka till på lördag, så förhoppningsvis blir det en femte avgörande match på måndag kväll. Nej, tack.